Vif nummer 5. Låt f av x är lika med. Ska jag skriva den. F av x är lika med. X upphöjt till 2. Subtraherar med 16x. Adderar med 60. Bestäm funktionens nollställe. Så det betyder i v. Det ska vi a. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 16x. Adderar med 60. Om ni får använda miniräknare så det är lätt att göra. Men om ni får inte använda miniräknare så ni måste göra på det här sättet. Ska vi visa sen med miniräknare. Ja. Om jag kanske sätter in den här minus 10 och minus 6. Ja, precis. Så har jag negativ 16. Så jag skulle säga så här. X av 3 med 10. X av 3 med 6 är lika med 0. Då kan jag göra så här. X subtraherar med 10 är lika med 0. Så har jag x sub 1 är lika med 10. Man adderar båda led med 10. Och sen x minus 6 är lika med 0. Så har jag x sub 2 är lika med 6. Och man adderar båda led med 6. Men, som sagt, kan man inte det, så kan man inte det. Så jag ska göra det med PQ-formeln. Så har jag x är lika med. P är negativ 16, så negativ, negativ 16, dividerar med 2. Adderar med, subtraherar med. Jag tror jag har gjort fel här. Så jag suddar bort den här och den här också. Det är den som jag ska bara sätta in i parentes. Så nu är det 16, dividerar med 2. Här kan jag göra. Och upphöjt till 2. Och sen adderar med 60. Då har jag 8. Positiv, negativ. Den här blir 8. 16 dividerar med 2. Så har vi roten ur. Och det här också 8. Och på del 2 det är 64. Det har jag gjort fel här också. Jättefel är det. Det måste vara minus. Minus 60. En liten PQ-formel. Så har vi 8 plus minus roten ur 4. Så har jag 8 plus minus 2. X. Så min x sub 1 är, kan jag göra på den här sidan upp det här. X sub 1 är lika med 8, och därmed 2. Och x sub 2 är lika med 8, så det här med 2. Så det här är 10, det här är 6 som vi har gjort här. Så x sub 1 är lika med 10, x sub 2 är lika med 6. Och då kan vi ta b på nästa sida. Nästa sida. Skriv funktionen i faktorform. Det här har jag skrivit redan. Förlåt, jag har skrivit det här redan. Faktorform. B då. Annan färg. B. Skriv faktorform. F av x är lika med. X subtraherar med 10. Och sen x subtraherar med 6. Som jag har gjort här. Och se ge exempel på ytterligare en funktion g av x med samma nollställe som funktionen f av x. Och det spelar ingen roll. Ni kan här se f av x är lika med k. Det spelar ingen roll den där nu. Ni får samma nollställe. K-värde, det spelar ingen roll. Jag skriver ni negativ 1, negativ 2, 0,25. Det spelar ingen roll. Jag ska visa till er. Så har jag kanske min miniräknare, vänta lite. Som ni ser nu, jag har skrivit redan funktionen. Och då ska vi ta draw. Ni ser inte den. Window. Ska vi börja med initial då. Och där är det. Zoom out. Så ni ser, där har den. Så om ni gissar där. Tar ni root, f1. Så ser ni att det är 6 och 10 som vi har gjort innan. Ändrar jag den, till exempel. Ändrar jag, exit. Ändrar jag. Jag har, till exempel, 0,25. Och sen 25 ska det vara. Och sen x subtraherar med
PU. Plus then x subtraer minus 6. So, then draw. Ternyata ter exact sama cover ay sama null null stelle. And drar yog enumer, so the spelling and roll om yagar negative 0,5 multiplicar med x subtraer med tio x subtraer med det funkar inte med hjälp hälsan just nu 6 ser jag draw. So, det är exakt samma noll ställen. Så so, den här cover, det som jag har skrivit här innan, det spelar ingen roll vad det är. Det är oändligt många svar på den här frågan i sig. Så det är upp till er.